Människor i olika samhällsskikt, i olika stånd, klasser och så vidare har skapat olika former av konst och estetiskt orienterad kultur sedan stenåldern. Betoningen av estetisk kommer av att kultur kan förstås både socialantropologiskt och estetiskt. Socialantropologiskt, i betydelsen det människor gör, civilisation, mänsklig odling och liknande, och estetiskt i betydelsen konst, hantverk, hantverksskicklighet och liknande. Det är inte alltid så lätt att göra en tydlig skillnad mellan dem, men i det här sammanhanget avser kultur främst den senare, mer estetiska betydelsen. Den etablerade kulturen i ett givet historiskt samhälle har huvudsakligen definierats av antingen den befolkningsgrupp som har mest makt i samhället, eller den befolkningsgrupp som numerärt dominerar samhället genom sitt stora antal. Även om adens kulturella försmak utgjorde den etablerade kulturen i Sverige under tidigmodern tid, fram till 1800-talet, betydde inte det att bönderna och borgarna saknade egna kulturella uttryck och estetisk smak. Den var bara en annan än adens. 1800-talet var en omvälvande tid för kulturens teknologiska förutsättningar. Industrialiseringens teknologiska utveckling och urbaniseringen medförde att förutsättningarna för massmedierna tog form. Under slutet av seklet skapades grunden för situationen i dagens samhälle med medialisering, populärkultur och celebritetskultur. Det kan vara svåra begrepp så vi reder ut dem var för sig. Medialisering avser den pågående process var i allt större delar av samhället underordnas och blir en del av mediernas logik. Medierna integreras i andra samhällsinstitutioners verksamhet samtidigt som medierna blir allt mer självständiga och mäktiga som aktörer i samhället. Medierna är med andra ord en aktiv aktör, en orsak som har tydliga konsekvenser för politiken, ekonomin och så vidare. Populärkultur avser en kultur som förmedlas, som medieras genom massmedier sedan slutet av 1800-talet. Det är alltså ett begrepp som syftar på den vida, spridda och lättillgängliga kulturen i samhället. Celebritetskultur är det akademiska begreppet för vad som i vardagstal kallas kändisar, eller kändiskultur, som avser all kultur som handlar om människor som har blivit kända genom medierna. Sammantaget är medialiseringen, populärkulturen och celebritetskulturen så självklara delar av vår vardag att vi kan ta dem för givet och just därför kan ha svårt att historisera dem som det moderna, kommersiella och marknadsstyrda fenomen det är.